Hon är var Sven Jerker från SJ Tunnelbana centralen. Vi är på väg nu mot Stockholms central. Och vi åker förbi, här kan man se Missvarkrensens skola. Och vi kommer snart förbi gamla Årsteskogen, en jävla skog det också som man knappt fick vara i, för att det var en massa gangster som sköt på en luftgevär eller vad skulle i skogen där. Ja, och sen nu kommer vi snart upp till den här gamla bron här, fast det är en ny bron nu när man ser vin och sprit där, en jävla ställe det också. Och så är det en ledgörsbron kan man se där borta på slutet här, när Söderberg och Hak och Hornstull ser man ju inte sen. Sen kommer filmen av som vanligt. Ja, det var Sven Jerker från SJ Tunnelbanecentralen. Vi är på väg nu mot Stockholms central.